Oj då, vad trångt det var här. Om du chillar emellan här, Kalle. Så. Du? Ja? Lova att vara snäll nu så farmor inte blir ledsen. Jag vill åka lastbilsflak igen. Har Karl-Helmer åkt lastbilsflak? Ja, vi tog en liten tur från firman. Till Gnesta. Var det därför ni kommer så sent? Sen åkte vi taxi tillbaks. Det kostade 500 kronor. Shh, vilken fantasi ungar har.